människan slår sin lömska lov runt vår jord och sätts på prov för att få allt och förstå allt. Människan är en nyfiken bov, besjälad av ett stort behov av att nå allt, genomgå allt. Nu ska vi snart frysa ner här moro, helt i vetenskapens tjänst förstås. Ja, vi fryser Vincent Moro. Han ska frysas in i is av oss. Herr Moro är en man med tålamodet som grund. Han borde kunna frysas in i is en liten stund. Nu ska vi snart frysa ner här Moro, Vincent Moro ska vi frysa med. Han kommer nog att tinas upp igen.